Hopp, nu kör vi! Jag måste komma in! Hopp, hopp, ska se. Nu kan jag hoppa! Hej och välkomna till Lövlingshäng. Hej, hej! Med Moni och Emma, fast Emma är på mitt Nadine-konto för Emma hade ingen häst att lövla. Så hon är, ja. Emma, hur känns det att vara Nadine? Vet du vad jag sa det nyss? Jag tycker det kändes jättekonstigt att vara inne på ett konto. Ja, men det gör ju det. Särskilt om någon annan är inne på ens eget konto. Man ser sig själv och man bara, är det så där folk ser mig? Oh my god. Alltså, tänk om ingen skriver några frågor här nu och vi bara, jag hittar inte er. Alltså, inte för att jag har letat så mycket, men jag har inte sett er. Alltså, hur låter jag nu? Alltså, ni får ha överseende. Där är du. Ha överseende med att jag är typ jätteförkyld. Men hur låter min mic eftersom jag har köpt nytt headset? Jag har inte testat att spela in någonting med det här. Så om jag sitter fast. Yeah. Alltså, om det låter typ burkigt så är det för att jag inte ändrat några inställningar. Men jag tänkte jag testar först så här, alltså, se vad ni tycker. Och ja, jag tycker det låter bra faktiskt. Vad ska jag göra nu? Vart är du, Moni? Där. Jag är här. Hej, hej. Så, vart vill ni börja? Jag är ju fårtittar redan så. Varför inte? Någon skrev en kommentar och tog bort den och jag bara... Och kanske skrev fel. Ja, och vi kanske ska säga det också. Alltså, jag tror de flesta vet att Moni är från Norge. Men Moni är norsk. Hon är jätteduktig på att prata svenska. Woop woop. Ja. Så Moni är norsk och så. Hej, jag är norsk och jag är från Norge. Woop woop. Nej, jag är norsk och jag är norsk. Där har vi det. Vi har fått en fråga. Oh my god. Jag tänker att jag läser upp namnen på de som säger att jag får läsa upp namnen, annars struntar jag i det. Här, första frågan är, vad tror ni kommer i uppdateringen? Egen Monika. Alla andra använda i sin sadeltaska. Moni. Ja, men... Fan, är det på svenska då? Doll. En docka. Monidocka, ja det var ju det jag sa. En monidocka som alla kan använda. Det kommer inte att köpas i Fortinta. Sen kan alla köpa en monidocka och ha i sin sadeltaska. Åh, jag vill ha en moni i min sadelväska. Ja. Jag med. Det hade varit det bästa. Det är inte nog att bara vara på hästryggen. Jag vill ha mig i saltasken också. Let me have this, please. Alltså jag har inte riktigt, ärligt talat, jag har tänkt så mycket på det här med uppdatering faktiskt. Jag tänkte jag tar det som det kommer liksom. Mm. För jag vet att det tar ju så mycket. Ja, men vad gör du? Oj då. och förbereda saker. Men jag har sett på senare tid hur folk är borta på Sydhoven. Och tittar ut över mot Firefall-hållet. Ja! Det har jag sett. Jag hoppas att vi får, alltså kanske inte att de bara öppnar området bara så här. Men att vi kanske får en sneak peek på det. Precis. För det känns som att det är så himla... va? Va? Firefall, ett nytt område. Jag feber och är sjuk och jag bara, jag är trög. Men jag vill ha kanske sneak peeks på ett nytt område om de planerar att öppna ett nu. Kan vi inte gå dit och titta? Kom, vi går till Sydhoven. Kom. Vad snygg du är, Emma. Ja, visst är jag. Jag också. Hashtag no leveling sang. Hashtag find out sneak peeks. Hashtag awesome. Ja, men vi levlar sen. Ja, men alltså, jag hoppas att vi får en sneak peek på ett område. Och sen hoppas jag på Halloween. Grejer. Ja, men gud, just Halloween måste ju komma snart. Ja, och även om det inte kommer Halloween grejer imorgon så hoppas jag att när det väl kommer så vill jag ha, Moni, vad gör du? Jag vill ha nya Halloween dekorationer och så. Alltså ni vet de här stora rosetterna som har kommit nu, svansomalrosetterna. Jag vill ha såna typ Halloweenaktiga och sen nya så här dräkter eller så. Alltså nu finns ju den där skelettdräkten. Mm-hmm. Jag vill ha den fast alltså, men något annat. Ja, bättre. Men alltså det låter som en bra idé. Och typ urhästar med Halloween-tema. Hur coolt hade inte det varit? Oh my god. Tänk en så här en svart urhäst. Jag vet inte vilken modell. Alltså det hade varit kul om det kom en helt ny modell på urhäst. Och sen så skulle den vara svart och så skulle det vara
så här, så att man, nu kan inte ni se men jag kan visa en kall på video. Alltså på hästen så skulle man se så här hästens skelett eller så. Så typ som den där skelettdräkten fast för hästen, fast hästen ja. Ser ut så. Ja men precis, ja, men, egentligen skulle du kunna duka bara lika bra som du vet på påsken. Med påskkaninerna och starthästen. Mm, ja. Fast du liksom tar din starthäst till någon, inte vet jag, någon skelett. Och få hästen se ut som ett skelett. Det hade ju också varit en smart idé. Så att liksom kan gå dit. I och för sig blir det ju med starthästen då, inte vet jag. Så att liksom den, du förvandlar den varje liksom Halloween-tidsskelett. Mm. Det hade ju varit riktigt coolt. Ja. Nästa fråga är, någon vill att vi ska prata om roliga händelser i Sneaky Dragons? Det är mycket av dem. Ja. Ja. Alltså roliga händelser. Alltså det Halloweenfesterna har ju varit jätteroliga. Oj. Vilka då? Halloweenfesterna. Ja men visst. Ja. Äntligen. Mm. Ja, bästa på hela året. Ja. Men. Ja. Alltså typ, jag tycker att det mesta vi gör tillsammans är jättekul. Alltså vi behöver liksom inte göra så speciella grejer. Utan vi har kul vad vi än gör typ. Ja. Mm. Alltså sitter vi bara och pratar tillsammans. Så ja. Har vi det väldigt kul. Alltså jag menar, det är så, vi behöver ju inte ens sitta och spela ihop heller för att ha kul. Nej, alltså ibland så sitter ju folk och spelar tre olika spel. Alltså, nu sitter vi i fel kanal såg jag precis. Vi sitter i Sneaker Ghost, vi skulle sitta i filmkanalen. Ups. Jag vet inte om någon av er kan flytta mig. Men jag vänta. Testa om du kan flytta mig ner till filmkanal 1. För jag vet inte om du kan flytta mig eftersom jag så här admin. Jag måste ha password. Oh, men vänta, jag drar ner alla så jag bara pausar videon lite. Så nu kör vi igen med videon. Ja, vad var nästa? Ja, men roliga händelser. Har vi svarat på den eller? Ja, jag ska säga att den roliga händelsen jag kan komma på som jag fortfarande blir retad för en dag, det var det där med kattens största bit, eller bästa bit. Alltså det var så sjukt kul. Emma, kom, vi ska titta här. Kom, kom Emma. Ja, jag vet. Ja, men du springer ju klättrar i berget. Ja, men jag brukar alltid klättra där. Jaha. Men jag tänkte vi springer upp här så vi kan titta på kanten. Ja, alltså vi hade, vad hade vi? Det var typ någon sån här frågesport eller något liknande. Och vi var i grupp också. Ja, och vi var i klubbhuset. Och så var det så här, man skulle ge ledtrådar på en sak. Och så var det var typ mus eller råtta eller något sånt va? Ja, det skulle vara och så var det bara kattens bästa byte. Och Emma bara, kalkon! På fullt allvar. Ja, men alltså, det var ju lite så här, jag vet inte. Kolla! Alltså, titta! Ja, jag ser. Du har ju liksom... Titta, Moni! Ser du? Nej, men titta här, rakt fram. Det är typ helt där... Det är helt grönt. Och där är något som inte är grönt. Och jag vet inte vad det är. Och så är det så här berg och... Mm. Alltså, det är så många som har varit inne här. Ja, som har buggat sig in. Och bara, jag har varit inne i förfall. Men ja, alltså, jag har typ varit där jag med. Ja, jag har... Ni ser de taget och fjällen där borta? Ja. Jag har varit där. Jag också... Men klart jag... du, lilla norsken har varit i fjällen. Alltså, vad fan. Jag måste ju klättra lite. Jag måste ju visa att jag var viking, typ. Working for life. Alltså, det är inte bara så. Alltså, den myten man har om att vikingar bara är på sjön. Eller på havet, typ. Det är fel. Alltså, de var i fjällen lite. På Star Stable också. Ja, precis. De har spelat Star Stable upp genom alla år. Star Stable är inte... Alltså det kom inte för någon år sedan. Alltså det kom för många, många år sedan. Alltså, det... Ja men det var just först 2011 det blev ett online-spel. Innan det var det ett vikinga... Ja, det var vikinga som stod över hela Star Stable. Ja, okej. Okay. Nu är mina djur här inne och ska leka med vän. Sluta! Alltså varför ska ni alltid leka så att jag börjar spela en video? Okej, okay. Ja, jag är jättetaggad på det här. Jag hoppas att de öppnar det snart. Eller vi får se typ sneak peeks och så i alla fall. Ja men precis, men jag menar... Med tanke på hur mycket de har gjort nu när man tittar så ser det ut som att det kanske öppnas nästa år åtminstone. Ja, alltså de borde ju öppna ett område till i år tycker jag. Det känns som det är dags för det. Alltså visst, de öppnade det här Aidens Plaza och Governors Fall och P13. Men det känns inte som områden riktigt tycker inte jag. Alltså visst, det var ju kul med en ny typ stad. Men det var liksom inte det här. Det jag tycker är så kul med ett nytt område det är att springa runt och upptäcka och så kommer man till ett ställe och bara oh my god här är det ett hemstall och där var det typ bara aha här kan man åka spårvagn, det var ju kul typ. Alltså det är ju fint och välgjort men det var inte samma känsla av att få ett nytt område. Ska vi gå till vart vill ni levla? Ska vi gå till eremiten? Vågar vi det? Alltså det är ju så buggat. Hallå sluta, ja, alltså, sluta bit katten i huvudet. Ja? Alltså det går faktiskt att göra det men kolla nu.
När du har gjort klar tävlingen, tryck inte på okej det första du gör. Nej, man ska stå stilla en stund. Det funkar ibland, märker jag. Då stoppar vi upp här. Da-da-da! Åh, min häst överlevde. Vänta, vi tappar Moni. Moni, vad gör du? Jag vet inte. Ja, men alltså, nu är hon så där norsk och är i bergen igen. Alltså. Jag är inte... Alltså, vad fan är så händer? Hjälp! Jag får inte hitta en stjärna! Oh my goodness! Åh, grattis, Moni. Jag sitter fast. Nej, jag gör inte det. Jag får inte fast. Där har vi. Jag ser den också. Kolla nu. Vi har en till fråga här. Ja. Sequenia, chilla wind, chilla wa. Sequenia, yeah. Henya. Nu är Moni igång och sjunger i Lejonkungen igen. Jag har ju redan en video på det på min kanal. Här, vi har en fråga. Ja. Vad tycker ni om att väldigt många spelare känner till er och några av dem följer efter er på event? Jag tycker det är lite, alltså det är cool att de gillar oss allt det där, men alltså att de ska störa oss typ överallt. Mm. Det är lite tråkigt. Alltså vi är typ human being. Ja, särskilt om vi har sagt liksom att vi har event. Alltså inte så att vi kan inte säga bara vi har event, ni får inte vara här. Men om man har sagt liksom, om du står i mig och stegrar i mig så kommer jag igga dig. Och de bara, du har ingen rätt att ignorera mig. Jag följer dig på YouTube. Du förtjänar inte dina följare. Och jag bara, du stör mig i det jag gör. Då kan jag liksom inte, alltså jag kan ju inte göra videor om jag aldrig får vara i fred. Alltså visst, kom fram och ta en bild, kom fram och prata. Men har jag sagt att jag liksom är på event, då vill jag ju fokusera på det. Och det gäller alla tror jag. Alltså även de som inte har en YouTube-kanal eller Instagram. Alltså alla vill ju kunna spela bara för alltså själva spelandet skulle ibland vara i fred. Ja. Nej, men alltså det är ju typ så, alltså om jag typ ickar någon så är det för att de stör mig, inte för någon annan grund. Men sen så alltså jag har faktiskt lagt in mycket pengar i det spelet. Mm. Så det är typ mitt spel, även om det är ett online-spel. Mm. För min egen del så är det mitt spel. Så om jag ickar någon så är det fan upp till mig om jag vill. Ja, precis. Jag förstår inte varför folk tar så illa upp, för att jag blir taggad i det så här, alltså flera gånger i veckan, alltså inte flera gånger om dagen, men i alla fall flera gånger i veckan. Så lägger de upp så här bilder på Instagram, de bara, jag såg Hailey Rainstorm och sen iggade hon mig, hon är så jävla bitch, och jag bara, okej. Vad stackare. Ja, alltså jag känner att hur orkar man bli så kränkt över en skitsak? Mm. Det är inte så att jag går fram till någon och iggar dem för att jag tycker att de är fula eller någonting, utan det är ju för att de faktiskt stör. Ja, men alltså jag tyckte, det hade jag ganska jobbig period också, för mena under födelsedagsloppen, första veckan där. Alltså jag köpte en pony plus en häst för att jag ville utnyttja födelsedagsloppen. Och under den tiden då var jag så fokuserad på att levla de här då, istället för att skriva i chatten. Så jag hade ju hur många som helst som har skrivit, oh my god Emma och allt det där, vet du. Hon bara, hon såg mig inte, hon vet att svara mig inte, hon tycker inte om mig. Jag bara, men vad fan ska jag levla en häst? Ja, men så där får jag också, jag kan liksom... Alltså stå på ett ställe, vi säger att jag står på vingården och så står jag där och svarar på brev. Och sen helt plötsligt så hör jag typ att katterna har vält någonting i köket. Så går jag ifrån datorn och sen när jag bälar i köket, jag bara, men jag kan plocka i diskmaskinen. Alltså så är jag borta från datorn i typ en kvart. Och så står någon där och de bara, jag har ju sagt att Hillary Rainstorm är en bitch. Kolla, hon svarade inte, jag skrev till henne. Och jag bara, jag var inte ens vid min dator. Varför är du så... Alltså det värsta är ju att de typ ger, alltså har bildbevis på det liksom. Ja. Men alltså det visar ju ingenting att vi typ visar oss fram som en bitch. Alltså det är ju bara typ en liten tanke de har emellan sig. Jag förstår inte varför folk direkt tänker att det är för att man inte tycker om dem eller för att man vill liksom dissa dem. Utan, ja, för alltså om jag säger att jag ser Emma in i spelet och jag skriver till Emma och Emma står still på ett ställe och så svarar inte Emma, då tänker jag ju, ja men Emma kanske typ gick på toaletten eller gick och hämtade någonting att dricka eller vad som helst där. Det är inte så att jag bara, Emma tycker inte om mig mer. Alltså Emma, det är inte min första tanke. Nej. Och Emma bara, du skulle bara veta, jag hatar dig. Jag måste sluta på Star Stable för att alla hatar mig. Ja, men du... Men alltså jag till och med blivit också, när du berättade om den där brevlådan. Ja. Och så går man därifrån. Eller jag har ju stått där en gång och stått och skrivit brev och folk har skrivit till mig. Och sen sagt sådana där ord till mig för att jag inte svarar dem. Och skickar mig. Och jag bara, men alltså... Jag svarar på brev. Ja. Vad ska jag göra? Så jag har faktiskt haft folk som har iggat mig för att jag inte svarar. Men jag har svarat på brev. Så man bara... Då släpper du bli störd.
så det är då, då brukar jag tänka så här, ja men vad bra, då slängde skräpet ut sig själv då. Ja, aha, typ. Alltså, man vill ju inte prata med folk som beter sig så. Alltså visst, om någon är väldigt, väldigt ung. Och, men alltså jag förstår ändå inte den här tankegången att man direkt tolkar det som något negativt. Att man inte får svar på stört. Utan att man liksom bara, ja. Ja, alltså jag blir ofta sådär när det är för mycket folk som jagar mig. Att jag springer därifrån. Jag springer så långt jag kan. Och sen när de hinner kapp mig, då tvärnitar jag och ringer hem. Ja. Och förhoppningsvis vet de inte vart jag bor. Eller så går man in i hemstall och gömmer sig. Eller så gör man en snabb utloggning och så går man inte in sen för senare på kvällen. Mm, nej men ibland så orkar man ju inte bara. Det är därför jag inte skriver i den globala chatten särskilt ofta. För att folk... Ja, alltså människor. Men det värsta är om jag står någonstans. Alltså om vi säger att jag står i Vaildale och har... Ja men jag vet inte varför jag ska... Men jag står i Vaildale i alla fall. Ja. Och så kommer det fram någon och ställer sig vid mig. Och pratar inte med mig. Eller någonting, alltså... ingenting med mig i chatten eller så. Och sen skriver de mig det globala och de bara, oh my god, Hailey Rainstorm är vid. Eller jag bara, vad? Va? Alltså det är bara en så himla konstig sak att göra. Liksom, visst vill du prata med mig så absolut gör det då. Men varför ska du skriva ut vart jag är? Det är inte så att alla andra skulle bara, åh vad cool du är, vill du ha starcoins typ? Alltså. Det är också flera grejer sådana där gånger jag kan störa mig på. Liksom, det är att, du vet, folk blir vän med en. Ja. Och frågar vart andra är. Ja. Eller så här bara, ja, ah, jag försökte skicka brev till Moni men hon hade full vän eller brevlåda. Kan du skicka det här till henne? Och jag bara, alltså jag är inte din budbärare, du får helt enkelt vänta tills hon har rensat den. Eller, ja men så här. Alltså för det är inte schysst att bara, om det inte är något som är typ jätteviktigt. Om vi säger att, ja men vi Sneaker Dragons har planerat att ha ett event med en annan klubb och vi har skött all kommunikation via brev. Och sen så... ja men säger vi att Sture har pratat med den här klubbägaren då. Och sen så har Sture full brevlåda helt plötsligt. Alltså då är det ju en helt annan sak om de skriver till mig eller Nemo eller Annie. Men alltså när de bara så här helt, alltså ska jag skicka typ, de bara jag ska skriva en viktig sak. Och sen så skriver de så här bara, hej! Ja. Vad gör du? Och jag bara, hur var det så viktigt? Oh, ja. Jag hade bara fått typ prata liksom att jag måste veta vad du gör. Ja. Varenda tid. Alltså, jag måste bara veta det liksom. Ja, vi har roliga fans så att säga. Ja, men alltså vissa är väldigt så här alltså speciella. Man liksom bara, hur tänkte du här? Alltså det är inte så att man tycker bara shit, den här människan är dum i huvudet. Utan det är ofta så här att människor tänker helt annorlunda mot vad man själv gör och man bara va? Ja. Ja, jag tycker det är kul. Jag träffar fans i real life faktiskt som har känt igen mig. De har tagit bild och fått autograf. Kan jag få ta en bild och en autograf med dig på Halloween, Emma? Men alltså, det var ju bara en rolig grej för den här personen. Kan du rita en autograf på min rumpa? jag gör det på Halloween. Jag gör det. Ska vi lägga ut bildlag? Alltså, vi kan ta ut en bild att du har den i byxorna liksom, sen bara visa hela min rumpa. Okej, nu tar vi nästa fråga. Här. En maskin som skulle underlätta ditt liv, till exempel i stallet, köket och så vidare. Om du får uppfinna en maskin, antar jag. En maskin som lagar mat mig när jag vill. Alltså en restaurang. Idag vill jag ha en burger. Sen så kommer maskinen och bara, hej, jag ska ge dig en burger. Alltså, vill du ha ost och bacon på? Och dina burgare. Och sen så när jag har fått den burgern så kommer jag att vara ändå hungrigare. Så då vill jag ha lite jag såg det där, Emma. Tårta kanske. Som Bonnie vill ha en matlagningsmaskin som gör allt hon vill ha. Ja, så kan jag bara typ sitta i soffan och bara, ja. Fanns inte det i det här, ja det har nog inte du sett Bonnie, för det var svenskt så här. Varje år i Sverige, jag tror det är fortfarande så, att varje år i Sverige på sommarlovet så finns det en grej som heter sommarlovsmorgon. Och då är det så här barnprogram, ja men på morgonen på sommarlovet bara för barn. Och så ett år så var det, vad hette det, Tillbaka till Vintergatan? Eller hette det bara Vintergatan först, Emma? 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 Sen var det Tillbaka till Vintergatan, ja.
Där hade de ju så här, för i alla fall, de var uppe i rymden. De åkte i ett rymdskepp. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det typ handlar om. De var i alla fall i ett rymdskepp. Och då hade de en så här, alltså jag kan inte prata så himla fort. Jag får fan lugna ner mig. Alltså jag är ju förkyld. Då kunde de så här beställa vad de ville ha där. Mm. Och jag bara tänkte på hur nice det skulle vara att ha en sån. Ja, en sån, ja. Jag var inte avundsjuk på att de var ute i rymden och åkte, utan jag ville ha deras grej som gjorde mat. Ja. Det är nog inte den enda som vill ha det. Samma jag vill. Emma, vad skulle du vilja ha för maskin? Att som dammar mina hyllor så jag slipper göra det. Jag hatar de hyllor. Det finns fan inget värre. Typ, precis. Hey, alltså, jag vill ha en maskin som kan laga äkta pengar. Ja, jag skulle precis säga det. Alltså ni bara så här vill ha typ mat och dammning, och jag bara, jag skulle vilja ha pengar. Ja, precis. Alltså jag vill ha en maskin som lagar äkta pengar. Mm. Som kan bara laga så mycket pengar som, ja. Den sten jag måste göra är att köpa papper. Mm. Sen så har jag mycket pengar. Ja. Yes. Här. Vad lekte du utomhus ensam när du var typ 11? Vill ha lekförslag? Käpphästar. Mm. Lufthästar. Jag var ute och spelade fotboll mycket. Kurragömma. Lekte du kurragömma ensam? Nej, men jag hade folkvisten. Alltså, själv. Ja, jag brukade ibland med leksaker. Leka med. Alltså typ så före Emma. Ja. Står liksom på en hill bara. Och sen så bara springer upp till andra och så bara, pickaboo! Vad gulligt! Ja, men jag lekte så här häst, ja men lufthästgrejen typ. Alltså jag lekte att jag var en häst eller att jag red på en häst, och så gjorde jag så här, ska vi åka, kommer vi åka transport? Okej, till Månskärvind då antagligen. Ja. Jag gjorde så här terrängbanor och så ute och lekte med. Alltså lekte att jag men hade tävlingar, och sen när jag hade kompisar hemma när jag inte var ensam så hade vi så här tävlingar på mina banor, och då var jag alltid bäst för att jag hade ju tränat på dem där flera veckor. Moni, vad lekte du när du var typ 11 år? Jag var ju väldigt som typ en, jag vet inte hur jag ska förklara på svenska, men alltså typ en pojktjej. Ja. Jag spelar alltid lite fotboll med mina kompisar och Men om du lekte ensam ute, alltså om det bara var du? Om det bara var mig? Jag hoppade ganska mycket på trampolin, eller hur jag ska säga det? Ja, trampolin, ja. Ja, men studsmatta, trampolin, alltså det är typ så. Ja, men det är samma typ, alltså, men jag var mycket på den liksom och tränade på att göra försäljiga tricks och så liksom. Ja, men. Så alltså det var typ nästan det jag gjorde när jag var ensam. Mm. Annars så för exempel, eller till exempel om det var snö ute, då var jag alltid så fascinerad över iglo. Ja. Så jag provade alltid laga iglor. Så satt jag typ, alltså jag lagde mig typ en sån liten hula eller någonting, och så satt jag där inne och drack läsk och allt möjligt för mig själv. Typ. Moni, vart är du? Jag ser inte dig i spelet. Jag är på konkurrens. Jaha. Vart fan är ni? Men vi gör tävlingen i Månskärbyn. Ja, jag med. Ja, men jag ser bara Emma. Ja, jag strunt så här. Men då är du här. Då spelar det ingen roll. Här var en fråga som var till mig bara, men det är hur länge kommer du hålla på med Onyx? Du kan säga mitt namn ifrån Caitlin Rosberg under säkert så, eller Berg kanske. Alltså jag kommer hålla på med den så länge jag tycker att det är kul helt enkelt. Alltså tills jag känner att jag, ja men alltså att det inte är kul längre, då slutar jag. Men jag har inte satt något så här slutdatum. Här är en som det står bara vuxensnack, men jag känner att det är, wow! Oj! Min häst stod på näsan. Ja, men alltså vi får nog göra en så 18 plus levlingshäng i så fall. Ja. Det blandar vi inte in här, för att alltså det kan bli rätt dirty rätt fort när vi sitter och pratar. Oj. Ja. Alltså Moni, du är ju inte här. Vart är du? Ja, jag kommer. Jag ser er. Ja. Jag är bara lite seg. Okay? Ja, men okej. Okay. Inte mobba.
Här, fråga ett. Det är bara en... Fråga ett, hur gick ni med i Sneaky Dragons? Berätta. Emma, du gick väl med samma dag som klubben skapades, gjorde du inte det? Ja, samma dag. Ja, hur kom det sig? Jag var faktiskt med i en annan klubb då, Circus Dragon Army eller något sånt där. Och Reggan då, som hon kallas då, när hon hade den klubben så skulle hon ändå upplösa den, för då hade hon fått, vad heter det, plats i Rainbow Dragons. Okej. Okay. Så vet jag att Sture skrev och pratade med Sture om det då, så liksom, för jag har ju känt Sture sedan innan. Mm. Och hon berättade och sa att ja, men jag blir snart klubblös liksom, så vi ska se, jag tänkte jag skulle gå klubblös en stund till. Så sa hon det, men du, jag har precis startat en klubb, du vill inte gå med i den då? Och jag bara, jo, jag ska bara säga till Reggan då att jag lämnar klubben, för hon ska ju ändå upplösa den. Ja. Så sa hon, ja men vad bra, jag står hos Marley. Så då red jag till Marley, red jag till Marley som var inbjuden, och sen gick jag med i klubben. Oh. Och då var Amanda, rockmormor, också redan med. Mm. Så det var hon och jag som gick med samma dag. Åh. Jag har redan berättat så himla många gånger hur jag gick med, men alltså, Moni, hur, ja... Jag var på den norska servern, så blev jag väldigt trött på den servern. Sen så hade jag börjat med Instagram och allt där. Så det började följa Sasha och Sture hade jag börjat följa på Instagram och tyckte de hade det så jävla kul med klubben. Och tänkte bara fan vad cool det hade varit att bli känd med dem. Sen så, hur ska jag, att... Sture började kommentera på någon av mina bilder. Sen så kom jag bara ihåg med lite prat och så. Då mötte jag, så lagde jag mig, eller de hjälpte mig att skapa upp ett konto, tror jag. Jag tror det var dem, eller så var det en annan. De hjälpte att skapa upp ett konto för mig på den svenska server, på Airstar. Och sen så mötte jag Sasha och det var då som Moni blev skapare. Jag tror faktiskt det var, vad fan heter hon? Ja, det var Vilda Rainwater som skapade Moni Beastar, faktiskt. Så tack för det. Men alltså hon hjälpte mig skapa upp kontot och så mötte jag, jag överförde kontot mitt till den Airstar. Sen så mötte jag Sasha och Sture. Så sa jag att jag vill gärna prova komma med i Sneaky Dragons om det är möjligt, om de kanske vill ha in någon som är typ norsk eller någon annan språk än svenska liksom. Så pratade jag lite med Sture om det och hon sa att jag skulle prata med dem i ledningen om det, men jag måste komma mig upp i level. Och sen så satte jag mig ner och började levla varje fucking dag. För att jag skulle komma upp i level. Så kommer jag upp till level 15 tror jag. Nästan med en gång. Efter 2 veckor tror jag. Efter mycket köp. För att säga det så. Med övernattning och så. Sen så pratade de om ledningen. Och de sa att de ville ge mig en chans. Och sen så kom jag in och mötte min bästa gula familj. Ja. Jag tänkte för det. Alltså vi är så himla vana vid Moni och Kaden är också från Norge. Men vi är så vana vid hur ni pratar eller så. Alltså det, ibland är det vissa ord som är svåra, men jag vet inte om folk kommer ha svårt att förstå Moni. Jag tänkte på det just nu bara, att vi är ju så vana vid det. Ja. Men jag vet inte alltså, det andra. Men folk kommer nog vara lite sånt. Ja, men Moni är en av mina fina vänner och jag vill ha med Moni. Ja. Så att ni får stå ut med svorsk Moni. Moni. Ja. Här nästa fråga. Konstiga / elaka människor ni mött. No comments. Ja. Alltså man har stött på så många konstiga elaka människor. Så alltså, egentligen är det inte schysst att nämna dem heller. Nej. Äntligen. Men alltså det är bättre att bara göra sån hu och sen de ut av ditt liv. Ja. Ja men precis. Jag menar, livsråd från Moni. Ja. Tips från coachen. Spya dem ut. På bort den elaka stanken. Bara hu. Away. Up and away. Hur har eran dag varit än så länge? Jättebra. Mysig. Mm. Jag vaknade 12:00 så jag bara varit vaken men va? 3 timmar. Oj. Ja, jag vaknade klockan 11 tror jag.
för min, vad heter husägare, han som jag bor under. För jag har nyss flyttat. Han skulle komma ner, så han har stått och bankat på dörren och allt. Jag har bara lagt sovit. För vi hade avtalat att jag skulle möta honom typ i 10-tiden eller någonting för att fixa någonting med ström och så. Jag bara, fan, han bara ringde mig och bara, hej, är du vaken nu? Jag bara, ja. Han bara, ja, men det är alltid lite gott att sova lite längre än vanligt. Ja. Jag gick upp vid 5:30 i morse. Åh, fy fan. Jag är sjuk med, så jag kunde, alltså jag hade så här, alltså ont i halsen och jag kunde inte typ, alltså andas ordentligt när jag låg ner, så jag bara, jag kan lika väl gå upp. Och så gick jag upp och var olycklig istället, så här, satt i soffan och bara, tyckte jättesynd om mig själv, jag kör jag själv hemma. Ja, det var ingen hemma som kunde tycka synd om mig heller, så jag bara, och så efter en stund jag bara, alltså jag kan inte sitta här och tycka synd om mig själv, så åkte jag till stallet och sen var jag ute med hundarna en stund och sen ja, nu är det bra. Nu är det bra. Ja, att vara sjuk. Ja, men jag tänker om jag är sjuk nu så kanske jag slipper det till Halloween och så. Då kanske ja, precis. Det samma tänker jag nu. Jag är ju på handtävlingen så jag väntar på er. Ja. Oh god damn. Ja, men jag gjorde ju... Nu tar vi en månad. Vad är din bäst för... Ja, 9. Okej, här. Mandy Goldbear skriver, vilken personlighet från en person får er att direkt ogilla den eller gilla den? Alltså, absolut bästa jag hatar med människor, det är att de tror att de vet bättre än vad man själv gör. Ja, precis. Det är alltså... Sådana människor sjunker så hårt i min närhet, alltså. Ja, men översiktare helt enkelt. Alltså så här, sådana som håller på med härskarmetoder liksom. Och bara, men lilla gumman, så förstår du att det inte funkar. Alltså, då vill jag bara, jag vill bara knä dem i ansiktet. Jag blir så arg. Jag har nästan inte lust att kommentera det där en gång. Ja, men folk som har liksom så här, men som tror sig liksom vara mer värd än någon annan av någon konstig anledning. Ja, precis. Alltså typ att de liksom, för att de kan kontrollera alla andra. Ja. Och typ komma, vad heter det då? Get away with it. Typ. Komma undan med det. Ja, komma undan med den. Mm. Ja. Att de liksom tror att de kan styra och bara härska över alla andra. Och tror att de är så jävla mycket bättre själv än vad alla andra är. Mm. Men sen är det så att, alltså jag vet ju att jag är bäst. Så om någon annan kommer och säger att de är bättre, då tycker jag ju inte om den människan. Nej. Hon är bara, Jag har inte det problemet med min mamma, ursäkta mig. Hon kommer aldrig se det här ändå, så det gör jag ingenting. För min mamma är en typisk besserwisser och tror vet bättre än vad man själv gör. Så. Då har vi det gemensamt. Ja, vad bra! Mammor exposed! Min mamma, alltså jag min mamma kan tänka mig att Monis mamma är jättegullig. Och jättemysig. Ja. Och har lusekofta. Vad? Ja, heter det det? Lusekofta. Lusekofta. Lusekofta, vad fan lusekofta? Heter det inte det, Emma? Lusekofta. Vad fan lusekofta, den är jag också. Vänta. Är det typ nationaldräkten till, eller klänningen? Vänta, inte det jag skickade igår med. Va? Jag tyckte att Moni skulle vara en sån här norsk liten flicka i nationaldräkt. Ja. Ja, men det gick och varmt. Det är helt sjukt. Men alltså, titta här. Vänta, Moni, jag skickar till dig på Facebook. Jag var helt säker på att det hette så. Vart är du på? Jag tänkte säga, vad heter du? Nej, men det ska vi inte... Jag heter Monique, visar. Alltså jag blir förvirrad. Men jag glömde ju bort vad du hette. Vänta. Så, kolla på Facebook. Det var en sån jag menar. Heter det inte... Har vi blivit lurade i Sverige hela våra liv? Och trodde att det hette så. Jag får kolla snart när jag tävlar med dig. Lusekofta. Alltså, jo, typ... Okej, men du ska skicka tillbaka ett bild. Okej. Vi kan ta nästa fråga så länge. Ja.
Stall.caprifo skriver, du får säga mitt namn. Vilken av Islands hästarna i spelet tycker du mest om? Jag har ju bara tre så. Ja, men vilken tycker du är absolut finast? Alltså oavsett om du äger den eller inte. Alltså, jag gillar ju fuxen. Och så den här, vad heter det, silveraktig. De tycker jag om. Mm. Alltså färgerna på hästarna, ja. Eller häst, horse breeds. Nej, islandshästarna. Ja. Ah. Jag tycker den skjorta är jättefin. Mm. Jag har den inte, men den är fin. Ja, men den är faktiskt väldigt fin. Ja, alltså gillar den är också så... den svarta. Jag har ridit på en helt svart islänning förut. Mm. Så den liknar faktiskt här sjukt mycket på den. Mm. Jag gillar den som heter musblack. Det var den första jag köpte. Ja, precis. Den gråa typ. Ja, ja men precis. Den gråa. Ja, men typ. fuxen var ju min första. Ja, jag har också fuxen. Men jag vet att jag köpte den musblacka först. Och sen vet jag inte om jag köpte fuxen direkt efter det. Eller så var någon, vart var jag? Här. Om du hade fått jobba med vad du ville, vad hade du velat jobba med då? Jag ville ha jobbat med Janni och Emma. Och hela Sneaky Dragons. Och skapat upp ett spel. Som vi alla kan spela på tillsammans. Och som tjänar mycket pengar. Jag vet inte hur ännu. Men det ska komma fram till senare. Ja. Sen så... Ja, men du har ju början av en plan i alla fall. Ja, jag börjar med en plan. Ja, ja men det är bra. Jag tror på dig, Moni. Ja. Jag tror på dig. I believe in you. Ja. Alltså jag vill fortfarande jobba med djur. Ja. Så jag säger i sobetid, typ äga en egen. Det är min dröm, men så länge har inte hänt. Jag vill ha ett rem med vanvårdade djur. Alltså så här, bara typ ta hand om dem. Bara klappa dem. Kan inte vi typ öppna upp ett stort shelter. Aha. Ett djurshelter. Var ska vi ha det då? Vet inte. Vad alla bara går ihåg och betalar ut på en jävla stor bedrift eller någonting. Eller en svärplats. Och sen ska vi bara ta hand om alla djur som inte har det bra. Och sen så har vi det bra alla samman. Eller alla ihop. Mysigt. Jättemysigt. Och sen ska vi laga den serien. Nej, den spelet efter. Och vi hjälper alla djuren. Ja, precis. Och fiske kan ju stå för bilder och sånt där. Ja. Det är hennes jobb. Det har varit jättebra. Janne, jag har fått en vänförfrågning. Ska jag godkänna den? Jag brukar inte godkänna vänförfrågningar på Nadine. För jag är aldrig aktiv i chatten där. Nej, vad bra. Då sket jag i. Så jag typ bara, det är ingen mening med att bli vän med mig. Alltså jag är ju fett otrevlig och skriver inte ändå. Alltså, ja, nej, jag är bara inne där när jag spelar inte serien. Så att det är bara... Ja, jag vet. Nej, för folk håller på att krama mig nu. Så jag vet inte om du tror att det fortfarande är du eller? Ja, men jag står ju här. Västern understräck ryttare skriver, du får säga mitt namn. Vilken färg, det var därför jag fick färg. Vilken färg använder du oftast till outfits på svarta hästar? Ja. Janne använder alltid brun. Ja. Alltid, alltså Janne är en brun typ. Är det så? Ja. Alltså det är så att typ, nästan varje gång jag sett det så har jag typ varit mesta brun eller grå. Ja, men grå är det. Casual colors. Ja, casual colors. Men alltså grå är nog, alltså jag skulle nog säga att grå är min favorit. För ni ska se hemma hos mig nu. Ja, jag har målat grått överallt. Jag bara, grå är en så glad färg. Och folk bara, va? Hur ska du bara ha grått? Varför? Och jag bara, det är fint! Ja, det är fint och mysigt. Ja. Så jag följer mig hemma med grått. Ja. Allt ska vara grått. Det är nästan typ så att du måste börja gå bara i gråda kläder och färga hår i grått nu. Ja, alltså jag tänkte faktiskt säga att jag har en grå tröja. Men alltså just idag så har jag faktiskt en färgglad tröja. Vart var vi? Här. Det här var så här lite allvarlig fråga mitt i alltihopa. Har ni några bra tips på att komma ur självskadebeteenden och komma ur depression och stress? Oj då. Du måste starta med att faktiskt kolla på dig själv i speglet, är det heter? Spegeln. Det är spegelbild. För att du kan typ inte, alltså du är en unik person. Du, alltså det finns bara en av dig. Du måste vara nöjd med den du är. Mm. Alltså man kan inte typ
låtsas att vara någon annan. För att man... Alltså alla är typ fött in på denna jord. För en egen... För ett eget budskap, eller hur fan jag ska säga det. Ja. Du måste lära dig typ att älska dig själv. För du älskar någon annan. Bra målning. Ja. Men alltså... Om du håller på med så, så måste du bara tänka att det finns mycket bättre och du kan komma, du kan få mycket hjälp för det, men du kan också, den nästan den enaste som kan hjälpa dig mest är faktiskt dig själv. Mm. Ja. Det är bara dig själv du står på med allt det där, för att du måste bara typ skita i vad andra säger och allt emot dig och bara tänka att, vet du vad, jag är faktiskt jättebra och jag fungerar i den värld som mig själv. Och jag vill inte vara någon annan. Jag vill bara vara mig själv och... Ja, typ. Fan vad svårt det var att prata som sådant ting på svenska typ liksom. Ja. Alltså det är jätte... Alltså man måste bara lära att älska sig själv. För visst inte du gör det så kommer du självklart att vara väldigt olycklig i din egen kropp. Men alltså, bara huska på att du är unik. Det är ingen annan som är så du. Och du har en purpose here in this world. Bara vänta och se. Så kommer du ut och få uträtta mycket bra. Ja. Bra, Moni. Ja. Ja, vad säger Emma nu efter Monis starka uttalande? Jag behöver inte säga någonting. Hon har redan sagt det som behöver sägas. Nej, men jag håller med om det också. Alltså att man... Ja. Jag tror inte man ska fokusera på saker på så... Alltså ett så allvarligt sätt. Alltså negativt så. Ung. Ja, precis. Man har ändå hela livet framför sig. Jag vet att jag tyckte att det var jättejobbigt när, alltså jag är gammal, när vuxna sa så till mig när jag var, men alltså i tonåren. Och jag bara, men vad fan vet du om det liksom så här, bara, du är gammal. Men grejen är att till skillnad från dig, för du som är ung har inte testat att vara vuxen. Däremot de som är vuxna har testat både att vara ung och vara vuxen, så de vet ju liksom vad du går igenom. Även, alltså alla har ju sina personliga strider eller så. Alltså alla är ju helt olika. Men de vet ju ändå att det finns någonting efter den här struliga ungdomen liksom. Ja. Så att det kommer liksom mer i livet. Jag tror inte man ska hänga upp sig så mycket på just... Nej. Att man är... Ja, men... Nej. När man är ung. Alltså typ jag är nu... Jag blir 22 år. Och jag är typ nästan nu börjat in i vuxenlivet, alltså med allt, med jobb och hela packen. Alltså så jag bara säger att ta hand om ditt barndomsliv. Du kommer sakna det så sjukt mycket. Ja. Du måste bara typ vara dig själv och... Jag känner sig, har inte så bråttom att bli vuxen. Ja, typ. Bara barn så länge som du bara kan. Ja. Vuxenlivet kommer inte vara så lätt som folk tror faktiskt. Nej, det beror väl helt på hur man är som person också, vad man vill göra och så, men låt livet ha olika delar, det är okej, det behöver inte vara perfekt och bra hela tiden. Alltså. Nej. Bara försök att bara flyta med lite. Jag brukar säga det till folk, väx inte upp, det är en fälla. Så, jag brukar faktiskt säga det till folk att när de börjar sminka sig redan vid 10-11 och jag bara, men snälla, var barn. Du hinner sig över dag liksom, för det är så jobbigt att se liksom hur unga ser ut idag liksom. Ja, men alltså jag såg ut som på den här, alltså, när jag var 14 år. Fy fan vad ful jag var. Jag tänker över det. Alltså jag gick ju med sminka, så jag hade ju fan med 15 lag med brunkräm i ansiktet. Och trodde jag var så jättefin. Jag är så snygg. Men nej. Jag åker till gård, tänkte jag. Ja. Ja, men alltså alla behöver ha en sån där ful period där man typ själv tycker att man är jättesnygg, ja, och så bara... vad alltså, händer det här? Min bror, han har bildat mig när jag typ hade värsta brunskrim-kille. Så jag är liksom helt vit på kroppen. Och för mig, så brun i ansiktet. Jag ser inte ut. Jag ska nästa gång jag på besök hos honom. Ska jag ta en bild och visa det där? Ja, det. Jag tänker på så här, hur kan jag göra så? Jag har helt svart hår. Åh. Helt svart hår, helt brun i ansiktet. Yes. Jag hade såna problem med akne när jag var liten, så jag lät bli att sminka mig.
Mm. Jag tyckte att det blir bara värre med smink. Ja, men det gör faktiskt det. Ja, men precis. Och jag blev inte av med aknen först. Jag var typ 20. Mm. Jag såg ju som en dalmatiner efter ett par timmar ut på dagen. Så jag var ju så jävla vit i kroppen. Alltså på kroppen själv. Och sen så var jag så brun i ansiktet. Och så när jag typ gick ut i regn och så. Allt var kylspott liksom. Och ju helt, det såg ju som jag var sjuk. For real. Oh. Sjuk. Åh, oh, god. Och bara, går det bra med dig? Du har lite fläckar i ansiktet bara. Ja. Spots in face. Moni, jag ekar i din mick. Ekar? Ja. What? Jag vet inte. Nu slutar det. Ekar? Då. Ja. Nej, nu i alla fall. Vi tar nästa. Om ni skulle få göra en helt egen fantasyvärld, hur skulle den se ut? Wow. Jaha. Kolla, Moni har här i kepsen. Va? Ja. Typ som Pandoria, bara att det ska vara träd, eller träder med hamburgare och kebabs. Och lite så. Så när du är hungrig ska du bara, jag tror jag går bort till kebabträdet och äter lite idag. Mm. Ska du typ sitta där lite picknick och bara kosa dig. Så jättemysigt. Och sen så måste vi ha candy tree och typ mat, fantasy world eller någonting. Aha. Ja. Jag gillar inte mat, alltså inte tro på det alltså. Jag äter nästan aldrig, jag lovar. Okej. Okay. Alltså, fantasivärld alltså. Aldrig, alltså har jag varit yngre och haft full kontroll på hjärnan hade jag nog kunnat skapa en fantasivärld utan problem. Men nu liksom bara, nej. Kommer inte på något. Alltså jag vill ha, ja men också så här typ som Pandoria. Och det hade varit nice med mat överallt. Alltså jag äter kebab och så. Men vi kan ta alltså, vegetariska burgare också. Så ja, vi får också, vegetariska träd och sen så här vanliga burgare träd. Och sen så skulle det också vara, alltså jag är helt på Monis idé här om alltså en matvärld. Ja, och sen, precis. Men sen så skulle det finnas ja, massa djur och så skulle man kunna prata med alla djuren. Ja. Ja, alla djuren skulle kunna prata. Ja, det hade varit så mysigt. Det var jättemysigt. Och så skulle det vara en värld där ingen kan typ krångla eller vara otacksamma eller någonting sådär. Alltså alla ska vara vänner, ja. Det ska inte vara krig, vi kan fly om vi vill, ja vi måste fly, fy fan. Jag har så lyst att fly, när jag sitter och kollar på en fågel bara, oh my god, jag vill flyga med dig. Ja, nu har vi tappat bort Mona igen. Ja. Nej, där är hon. Nästa fråga. Understreck Edison skriver, du får läsa mitt namn. Vad skulle du gjort om Starstable skulle ringt upp dig och sagt till dig att de hade ett jobb åt dig? Och vad skulle du i så fall jobba som, tror du? Alltså grejen är att jag tror inte att det skulle hända att Starstable någonsin skulle kontakta mig. För att jag vet inte riktigt. Alltså jag tror inte de är... Ja. Alltså grejen är att jag sitter inte bara och gullar med Star Stable och bara, allt Star Stable gör är fantastiskt. Och tycker jag att någonting är dåligt då säger jag det. Eller oftast skriver jag på bloggen eller så. Ja. Jag vet inte om det uppskattas alla gånger ifrån dem. Alltså jag, de har ju alltså folk som är så här gulliga grisar som liksom bara, allt Star Stable gör är fantastiskt. Och man bara, okej. Alltså det har inte gått att spela på hela dagen. De bara, det gör ingenting, vi går ut och tittar på blommorna istället. Och jag bara, jag förstår inte, folk kan vara så... Ja! Folk är så positiva hela tiden. Jag bara, men alltså det är okej att vara arg ibland. Men alltså, jag har ingen aning. Alltså, jag vet inte vad jag skulle kunna jobba med på Star Stable. Jag känner att jag hade inte gjort någon nytta där. Sneaky, måste du störa i mina videor? Jag känner nu, liksom att Star Stable börjar ju följa mig på grund av mina noveller. Ja. Och skulle jag, de ringa mig och säga att jag har fått jobb, då skulle jag nog tro att det är någonting inom det. Hitta på historier och idéer och sådana där grejer. Mm. Det var det enda jag skulle kunna tänka mig. Men jag är hela tiden fulla av idéer som jag vill skriva ner eller skriva och göra klart med inom loppet av 2 dagar. Men det händer aldrig. Men alltså, jag hade kunnat vara den här negativa som bara så här förklarar allt som är dåligt. Ta ner dem på jorden när de får storhetsvansinne. Alltså jag vet inte om de har storhetsvansinne, men jag hade bara kunnat, det här är dåligt, det här är dåligt, det här kan du göra bättre.
Och de skulle bara, alltså du kan gå nu. Du är sjukt jobbig. Oh my god. Jag tror jag skulle varit en eventplanerare. Alltså inte sån, alltså typ in real life eventplanerare. Alltså typ såna stora meetings och så. Ja. Jaha. Alltså typ alla möten och sån typ, vad heter det då? Träffa. Till exempel alltså typ conventions och så. Mm. Star Stable Convention. Det hade varit cool. Meet your biggest idols. Ja. Kom hit. Kom. Träffa Moni. Ge henne en burgare, hon älskar dig förresten. Ja, ge mig en burgare och kebab. En kebabburgare. En kebabburgare. Fan, ja. Nu är hon helt till sig här. Nu. Nu har jag det bra med livet. Hon kommer snart börja äta upp datorn när hon sitter här. Iris, det lilla. Aha, ja. Jag ber om ursäkt om det låter, men Iris har bajsrejs. Jag hör ingenting. Oh my god, Iris har en lugn! Iris är alltså Emmas katt. En av dem. Ja, en av dem. Helvete, vad är det för fel på dig? Alltså, min katt ligger bara och sover. Min katt ligger på golvet och blir biten i huvudet av hunden. Alltså de så här leker. Ja, hon kommer fram till honom och så bara, så petar de på honom så här med tassen. Och så tänkte jag, men alltså oftast bara att de kanske ska springa runt och leka. Nej, då kastar de sig ner på golvet och ligger på sidan. Han typ så här biter den i huvudet. Alltså inte hårt, alltså han biter den ju inte för att skada, utan han så här typ tuggar den i huvudet. Jag bara, men hur är den här leken rolig för någon av er? Alltså vad får ni ut av det här? Och de bara, det är den bästa leken nu. Alltså att djur är så konstiga, ja. Jag älskar dem. De är ju typ lika stora med, så att det är inte så att han håller fast den och hon inte kan gå, utan hon ligger ju där frivilligt och är typ jättenöjd med att bli biten i huvudet. Ja, ja. Emsan understreck 06 skriver bra levlingstips, du får säga mitt namn. Vad har ni för levlingstips? Lyssna på musik eller levla med någon du tycker om. Ja. Men alltså jag känner att, är det inte bättre att levla med någon man inte tycker om, så att man vill bli färdig fort? Ja, typ samma. Man får hitta någon så här, typ, man får skriva i global, bara söker dryg och otrevlig människa för att levla ihop, för att göra så att det går fort. Fast då är det ju kanske inte så kul, men det blir effektivt tror jag. Eller? Alltså jag kan inte levla med andra människor om jag inte levlar med någon av er till exempel. Ja. Alltså jag klarar verkligen inte av det, för jag känner att folk kan inte hålla mitt tempo. Hallå, Moni! Och Moni bara, hö? Lisa, hon drömde om börjare. Jag har tillåtit folk att levla med mig. Vi är med i grupp och alltihop och sådär, men ingen kan hålla mitt tempo. Så när jag är klar på ett ställe, då drar jag därifrån. Oj. Jag väntar inte på dem. Nej, men det är samma med mig. Alltså, jag tycker det är jättejobbigt att levla med folk som ska så här. Ja, men jag vet inte vad det är de gör, men det tar sån tid. Och jag vill liksom bli färdig. Jag har fått upp ett tempo, då vill jag hålla det och inte bara så här, jag ska vänta här i 5 minuter. Och så springer man iväg och de bara, vart är du? Och jag bara, Vart är ni? Jag ser ni inte. Varför springer ni från mig? Jag vet inte vad som. Jag har haft jättemånga som slutar gett upp, för de hinner inte med mig. Nej. Så till slut har det blivit att man har sagt att, nej, jag levlar själv eller så levlar jag med kompisar. De jag vet som kan hålla tempo. Men det är ju lite jobbigt också om man måste sitta och skriva i chatten, tycker jag, hela tiden. Ja, precis. Om man levlar med någon, eller om man, alltså om man är i grupp eller så här. Alltså det, ja, jag vet det inte. Alltså jag tycker det är så svårt att kommunicera via chatten på spelet, för att man kan liksom inte skriva saker. Alltså så helt random konstiga grejer blir, ja. Alltså jag tycker det är svårt att prata via chatten sen och springa och greja samtidigt. Vi borde ha en röstaktiverad chatt så att man så här skriker på datorn och så skriver den det till den personen. Ja, så jävla cool. Hade varit toppen. Gud, du är helt jävla galen! Jag bara väntar på att de ska flyga upp över nacken på mig också. Det har hänt. Spring. Det gör inte mina katter, för de vet att de inte får det. De får inte vara på min datorstol. Fast Nike brukar försöka, de lägger sig i den, alltså så här på sitsen när jag har suttit där och värmt upp det. De bara, åh, rumpvärme. Och så sätter de sig där och bara, mysigt. Och så kommer jag tillbaka och de bara, åh nej, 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 så går de därifrån.
Eller oj, understreck Catwall skriver, du får säga mitt namn, vilken tid på dygnet tycker ni är bäst? Tidigt. Där alla är i skolan. Vad sa du nu? Vilken tid på dygnet tycker du är bäst? Jag sa tidigt när alla andra är i skolan. Ja, typ tidigt tror jag. Alltså det beror på tycker jag. Alltså det är ju rätt mysigt också. Om man just ska säga när man spelar eller så, så är det ju rätt nice att vara inne, ja men väldigt tidigt eller väldigt sent. Ja. För då är det väldigt antingen så här, ja, på morgonen så är det så här lugnt och mysigt och tyst, och för då brukar jag sitta och kolla på en serie eller någonting samtidigt, och det är så här fridfullt, och sen på natten så kommer alla galna människor fram. Där de har gömt sig från sina så här, alltså bakom typ soptunnor i en gränd, och de bara är helt galna och ja. Och då är det liksom kul att spela med dem också. Men alltså om vi, alltså utanför spelet så spelar det inte så stor roll, tycker inte jag, vad det är för tid på dygnet. Däremot så gillar jag precis innan det blir skymning, precis när ljuset börjar skifta utomhus, då brukar det vara mysigt att vara ute tycker jag. Njo, Emma vad gör du? Stänger ner. Va? Ja. Kolla, jag är snabb som vinden. Zoom, zoom. Alltså jag tittar, in de här nya araberna nu. Mm. De ser mycket bättre ut nu. Jag har inte testat att rida på mina gamla araber. Alltså den här modellen, fast de som kom innan Pinto-araberna. Jag tror inte jag har någon av de gamla på Moni. Jag har bara på den norska servern. Oma. Så jag har en del. Jag tänkte vi har typ taskig ut. Vi har 3 frågor kvar, så jag tänkte vi tar dem och sen så avslutar vi, för så att det inte blir typ jättelångt. Ja, om det är okej. Okay? Ja, Elin Windstar skriver, du får säga mitt namn. Det bästa eventet ni har varit på. Halloween. Ja men det var väl inget event. Ja men alltså ja men event som man kan ha i spelet då. Eller ja, det stod inte så, men jag antar att det var det som var alltså, ja. Jag tycker Jorvik runt veckan, eller den månaden, när vi har så mycket försäljning. För att ledningen vår är ju helt sjuk på att skapa upp historier och stora event. Så det tycker jag är himla cool. Mm. Alltså grejen är att jag ska inte säga, jag håller bara i event. Men oftast så är det så att det är inte jätteofta jag liksom kan vara med på alla event typ på en vecka eller så här. Så ofta när det är så här medlemsveckor, när det är medlemmar som håller i eventen, då missar jag ofta dem. För då liksom passar jag på att göra någonting då. Så jag tror att jag oftare är med och håller eventen än jag är med på dem själv. Men jag tycker att event som är roliga, det är typ så här frågesportsevent och så, för det är kul. Det är jättekul. Vad säger Emma? Det är faktiskt inte. Emma bara, jag gillar att ha picknick. Ja men tänk, jag gillar att grilla korv. Klart du gör. Och till Halloween så ska jag köpa ett paket korv till dig. Och så bara, Emma här är din mat för veckan. Eller helgen. Det här är allt du får. Och du bara, oh ja. Eller okej, okay, kanske inte i det tomläget. Det lät jättefint. Alltså det enda jag skulle kunna tänka mig, det är såna här historieevent i såna fall. Såna är väldigt spännande. Där man ska liksom, du vet, Soff hade en gång. Det var ju något jättelångt historieevent. Alltså det var ju skitkul. Det skulle jag jättegärna vilja ha i en. Sån tycker jag är jättekul. Ja. Emma. Kan inte du ha en temavecka? Jag håller på att jobba med en temavecka. Men en korvvecka? Nej. Det är ja, vi ska grilla korv varje dag. Ja, men vi ska testa alla grillplatser på hela Jorvik. Ja, fy fan. De har aldrig blivit klara. De måste minsta 2 veckor då. Ja. En korvmånad. Ja, men det är ju. Månen bara försvinner. Aj. Nej. Jo. Nej. Det är ju en spökhäst, eller en spökhäst, så kanske därför. Men, vart är du, Månen? Jag, ja, hon är borta. Hon är inte här. Månen är. Okay. Det senaste du drack slash åt. Eller åt slash drack. Läsk. Sa du slask eller läsk? Läsk. Okay. Läsk och choklad. Ja, okej. Jag har inte även ätit frukost ännu.
Senast jag åt, det var en marabou chokladkaka. Det senaste jag drack, det var förut en iskaffe. Jag har druckit en Loka med så här apelsinsmak idag och en Monster. Så att det var, eller den senaste jag drack var Monster. Jag har inte ätit någonting idag. Så att det, ja. Nej, inte jag heller, bara choklad. Den har ändå varit vaken typ jättelänge, men alltså jag har så ont i halsen så det är inte gott att äta något. Ingenting smakar i något heller. Det var som jag så här, drack Monster och jag bara, alltså jag vet att jag tycker att det här är gott. Men det smakar ingenting. Men jag vet hur det typ ska smaka, så jag låtsas att det smakar så. Nu har vi sista frågan! Okej! Okay. Dacia Friend Night skriver: om ni var tvungna att klippa ert hår kort, hur skulle ni klippa det? Inga problem. Klippte inte du ditt hår väldigt kort, Emma? Du, jag rakade av med mitt hår. Ja. Varför? Så. Jag ville alltså, pröva. Så här, okay. Jag ville pröva för jag hade väl axellångt då redan och tänkte liksom att jag var redan irriterad på att jag hade långt hår. Så att jag funderade på, undrar hur känns det att ha rakat hår? Så jag gick hem till mamma och sa, raka mitt hår. Hon bara, okej, sa hon. Och så rakade hon det. Så jag har haft rakat, jag har haft kort hår, jag har haft hår långt fram och kort bak liksom. Så jag har haft de flesta korta frisyrer. Mm. Uppklippt och alltihopa jag haft, så... Vad gör jag? Jag kan ta precis vad som helst. Alltså, vad gör ni? Inget. Och nu istället har jag väldigt långt hår då istället, för nu var det länge sedan jag hade kort hår, så jag har inga problem att klippa mitt hår kort. Alltså grejen är att jag skulle vilja testa att ha kort hår, men... det finns inte en chans att det skulle funka i mitt hår. För att mitt hår är jättetjockt och jättelockigt. Mm. Så alltså det hade bara... alltså jag hade ju sett ut som bröderna Fluff. Nej men... må ni googla bröderna Fluff. Bröderna Fluff. Ja, bröderna Fluff. Googla det. Okej, vänta lite här. Jag måste bara komma igen med det jävla loppet. Nej men alltså jag känner att hade jag klippt mitt hår kort så att det inte var liksom, för att nu är ju mitt hår alltså relativt långt, det är typ ner till, jag vet inte vad jag ska jämföra med, men alltså en bra bit nedanför axlarna i alla fall. Alltså då, det hålls ju nere av sin egen tyngd, men hade jag klippt det, alltså det hade ju bara, jag hade ju sett ut ungefär som de här träden här igår. Alltså jag hade varit så här helt kalt nere och sen kom mitt huvud och bara puff! Det är så det skulle se ut. Ja, puff! Det är så här, mitt hår hade kommit in i rummet 5 minuter innan jag kom in. Oh, när jag skulle komma. Alltså, det är så jävla bra. Heter de bröderna Fluff? Ja, bröderna Fluff. Vad fan? Så, ska vi... avsluta videon kanske? Ja. Jag vet inte hur länge vi har spelat in, men... inte det märker vi. Ja. Ska vi stå här och säga hejdå? Ja, det kan vi göra. Så, hejdå! Hejdå! Hejdå!